Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hvor gammel er ni egentligen? Jeg er 52 år. Jeg tycker ni er barnslig, ja. Jaså? Kom inn. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hvor gammel er ni egentligen? Jeg er 52 år. Jeg tycker ni er jævligt barnslig. Jaha? Eller mener, jaha mener jeg. Hei! Ja, det var trevligt av vi. Ja, ja. Ja, jag går ner och hör att det blir ju. Här ska du få en smäll. Ja, så. Ja, det var roligt. Aj, mina vänner.